Det här är Bingo och Nikisha. Vi sitter och pratar om gamla minnen. Ja, gamla minnen. Men vad har vi precis gjort idag? Du har fotat i Type här. Ja, jag håller på. Det är mitt uppe i en fotografering här av E-Type. Det är stora saker på gång. Det är stor hit på gång. Det är snygga bilder på gång. Det är en ny grafisk profil på gång. Det är liksom nedräkningen kan man börja. Ja, 2011 kommer bli the year of the hit. The hit. Ja, the hit of the year. Men hur är det att samarbeta med E-Type? Ja, det är ju väldigt komplicerat. Det är som en gammal familjerelation. Liksom där man ger lite och man tar lite. Man får alltid förhandla med E-Type. Man får byta liksom på nya svarta jeans mot hans gamla svarta korta. Så att liksom, han bara, ja men om du tar på de här jeansen så får du på dig din korta. Så det är lite så här. Det är som att stå och förhandla med en torghandlare i Marocko, du vet. Ja, men om du får den så får jag det. Ja, och sen så blir ju, i slutändan så är alla halvnöjda. E-Type är lite missnöjd för att han inte fick ha alla sina kläder. Och jag är lite missnöjd att jag inte fick bestämma allt. Men vi fick bestämma lite båda två, så att det är som ett diplomatiskt... Det är lite som när ryssarna, alltså som Sovjetunionen och USA skulle liksom börja nedrusta så här. Okay. Ja. Men det är politik och diplomati. Men hur skulle du vilja beskriva liksom de fotorna du tar? Vad är det som är så speciellt med dina foton? Nej, men det som jag kanske är bra på, jag är bra på att få folk att känna sig ganska så bekväma. Jag kör aldrig över folk, jag är väldigt lyhörd för vad mina artister och mina objekt vill. Så att jag ser ju mitt fotograferande och idéerna som ett samarbete. Så att nu när jag och Martin och Rita Eriksson ska fotografera, då är det ett samarbete. Vi jobbar fram någonting ihop. Och det gör att resultatet ofta blir bra. Beat 'em back to life when you